Det var ganska många som förra helgen vaknade upp till en nyhet som skapade både bedrövelse och sorg. Att den judiska församlingen i Malmö hade blivit attackerad. Att det överhuvudtaget kan ske gör mig sorgsen. Men det gör mig också bedrövad att det är ju en serie av händelser som har pågått under flera års tid. Wille Silberstein nämnde rabbinen i Malmö, Kesselman. Han berättar hur hans barn frågar honom på gatan: varför ropar de fula ord efter oss, pappa? Försöker de vara coola när man skriker antisemitiska slagord efter rabbinen i Malmö? Jag brukar ibland fundera på vad skulle jag svara mina barn ifall de mötte mig på gatan. Hur skulle jag förklara hatet? En sak vet jag. Det är att jag skulle inte vilja vara ensam. Och det är därför det är så viktigt att vi samlas tillsammans här idag. Det var en serie av händelser som går tillbaka till Höllviken i Malmö. Höllviken i Vellinge. Ett judiskt ungdomsläger, eller just den där helgen var det egentligen ett barnläger. Barn mellan 7 och 12 år samlas. På fredagskvällen kommer ett tonårsgäng, ett nazistiskt tonårsgäng, och skriker rasistiska och nazistiska slagord. Polisen kommer och tonårsgänget försvinner. På lördagskvällen är de fler. De kastar ägg, försöker riva staketet, och det slutar med att man skriker: judejävlar, ni förstör Höllviken, ni ska gasas. Man tog det där på stort allvar, från skolan, från socialtjänsten. Man tog kontakt med föräldrarna, men det som gjorde mig riktigt ledsen var att en del av föräldrarna svarar: varför gör ni så stor sak av detta? Detta är ju bara ett pojksträck. Jag sa det, Höllviken ligger i Vellinge. I Vellinge bodde den judiska dirigenten Ilja Stypel tills han, där han trakasserades av ett nazistiskt gäng. Till slut så misshandlades han så till en grad att han gav upp och flyttade därifrån. När föräldrar i den kommunen säger att detta är ett pojksträck, så har man ingenting lärt. Och det handlar om en vardag där människor inte får bära sina religiösa symboler eller låter bli av rädsla. Ett sånt samhälle ska vi inte ha. Jag tillhör dem som tror att det riktigt farliga i ett samhälle, det är när de goda människorna är tysta. Det är därför det är så viktigt att vi gemensamt ställer upp. Det är därför det är så viktigt att judar och icke-judar samlas gemensamt och säger nej till hatet. Det är därför det är så viktigt, för att anknyta till Mona Sahlin, att det gäller att hålla isär frågan om judar och judars rättigheter i Sverige med vad som händer i andra delar av världen. Att vi har haft ett politiskt klimat i Sverige där man kunnat ursäkta övergrepp och trakasserier och antisemitism mot judar här, därför att man ska ta ansvar för vad som sker i ett annat land någon annanstans. Det ska vi aldrig acceptera. Allra sist, jag pratade med Fred Kahn häromdagen. Han är ordförande i judiska församlingen i Malmö, för de som inte känner honom. Mitt i allt detta så sa han något positivt. Han har sagt det i media också, så det är ingen hemlighet. Han har aldrig varit med om en sån uppslutning av människor som säger att nu får det vara nog, som efter händelsen förra helgen. Han har aldrig varit med om att det varit så mycket mejl, så mycket telefonsamtal, så mycket vanliga människor som har hört av sig och sagt: kan vi hjälpa till? Kan vi på något sätt stödja? Och det är den resan vi ska göra. Där vi måste skapa ett samhälle där det aldrig kan vara rumsrent med hat mot judar. Vi måste skapa ett samhälle där det är fullt naturligt för den som inte tror på Gud och visar det, men också för den som vill bära religiösa symboler och göra det på gatan utan att känna rädsla. Det är därför vi samlas här idag, och jag är djupt tacksam för att jag får vara med. Tack så mycket. Hatsten slungades mot judiska församlingshuset och därefter detonerade någon typ av sprängmedel. Det dröjde innan brottsrubriceringen och behandlingen från polis och åklagare ändrades från grov skadegörelse till att utgå från att brottet är ett hatbrott. Men det är inte första gången som brott mot oss judar, mot enskilda och institutioner, får en rubricering som relativiserar allvaret och uppsåtet. Genom att ständigt ducka för den grova antisemitism som nu allt oftare sticker fram sitt fula tryne, och tyvärr inte bara i Malmö. Att omskriva brotten och därmed ge dem en
förmildrande ton gagnar bara de som vill oss judar ont och skadar också det demokratiska Sverige. Under början av 2000-talet var Sverige ett hoppets och framtidstrons land för oss judar. Vi trodde att nu äntligen skulle vi slippa den utsatthet som våra föräldrar och anhöriga hade fått uppleva under och efter förintelsen. Genom att erkännas som en av fem nationella minoriteter, genom inrättandet av Forum för levande historia, genom internationella Stockholmskonferenser och inrättandet av en minnesdag över förintelsen, så skulle kunskap och därmed också förståelsen för den judiska gruppen öka. Det skulle i sin tur medföra att mörka krafter äntligen skulle förpassas till historiens skrymslen. Men, tyvärr, har hoppet, glädjen och framtidstron förbytts mot pessimism, ilska och sorg. Många av oss har levt med våra föräldrars berättelse om hur Sverige tog emot dem efter förintelsen. Hur de fann en fristad och hemvist i ett nytt land där de bildade familj och fick ett bra liv. Men de få som fortfarande är i livet, de vittnar ständigt om att de känner igen tongångarna från 30-talet. Hur hatet och hoten skanderar, att det är så lätt att vänja sig, att inte längre bli förvånad när enskilda judar utsätts för hot och våld. När våra institutioner utsätts för skadegörelse som uttryck för det gränslösa hatet mot oss. Vi judar är våra föräldrar och deras föräldrars minnen och röster. Därför kommer vi aldrig att låta oss skrämmas till tystnad. Därför kommer vi aldrig att ge efter för hat och hot. Och som representant för Sveriges judar vänder jag mig idag till er närvarande politiker och opinionsbildare. Bevisa för oss att de goda krafterna i Sverige är i majoritet och att Sverige inte längre kommer tiga när det gäller antisemitismen i vårt land, oavsett från vilket håll den kommer. Tack.